Hej, Johan Falk heter jag, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Vi kollar på andra gradsfunktioner. Det är funktioner som kännetecknas av att de har en vändpunkt, som den här datan här går ner och sen upp igen. Och så är de symmetriska. De ser likadana, de har en spegellinje, en linje som de speglas kring. Här, den här ser likadan ut här på höger sida när den går upp, som på vänster sida när den går upp, ungefär. Fast spegelvänt. Och när vi har de egenskaperna så kan vi gissa att data som vi har beskrivs på ett bra sätt med andragradsfunktioner. Och då kan vi försöka modellera det sambandet med en andragradsfunktion. Idag ska vi kolla på något av det viktigaste med andragradsfunktioner, nämligen extrempunkten, den här vändpunkten. Ofta när man tittar på funktioner är det sådana man är ute efter. Och frågar sig när är vinster som högst, när är folk som gladast, när är arbetslösheten som lägst och så vidare. Så vi ska kolla lite mer på hur vi kan hitta sånt idag. Därför har jag någonting här som heter GeoGebra, där vi har ritat upp en andragradsfunktion här i kvadratkompletterad form. Vi har en funktion som heter y och den ges av x plus 2 i kvadrat gånger en konstant 1 i det här fallet. Och sen lägger vi till en konstant efteråt som är minus 3 plus minus 3. Och det här är ett exempel på en kvadratkompletterad andragradsfunktion. Det är skriven i kvadratkompletterad form. Rent i allmänhet så ser det ut så här att vi har a gånger x plus d i kvadrat plus e. Så här har vi en kvadrat och så lägger vi till en konstant. Vad som vet. Det har vi sett i ett tidigare avsnitt. Vi ska leta upp den här punkten längst ner. Som liksom kallas för en extrempunkt där andragradsfunktionen vänder. Kallas också ibland för vertex, just för andragradsfunktion, för vertex betyder vändpunkt. Och det är väl ett fint ord. Men extrempunkt är det som vanligtvis används. Vi ska hitta den. Och för att hitta den så ska vi kolla. Vanligtvis, om man kör den vanliga metoden i matte 2, så behöver man använda PQ-formen eller lite krångliga saker för att hitta den här extrempunkten. Om man istället kvadratkompletterar uttrycket som vi har gjort här, så kommer det bli jättelätt att se var någonstans extrempunkten finns. Och jag ska visa hur alldeles strax. För att, kolla här nu då. Om vi delar upp y-värdet här i två bitar. Vi har en del här som kommer från kvadraten och en del här som kommer från konstanten. Så kan vi se vad som händer med y-värdet för olika x. Om vi stoppar in x lika med minus 4, då får vi något värde här som vi tar i kvadrat och sen lägger vi till minus 3. Stoppar vi in x lika med minus 3 så får vi något värde här i kvadrat och sen lägger vi till minus 3. Och så vidare och så vidare. Och det är det som det här programmet har gjort väldigt snabbt åt oss. Och det har blivit en hel linje av alla de här punkterna. Den här kvadraten, den kommer aldrig bli negativ. För någonting, ett negativt värde i kvadrat blir positivt. Och ett positivt värde i kvadrat blir också positivt. Så oavsett om x här är negativt eller positivt. Eller om det som står här inom parentesen är negativt eller positivt. Så blir det här positivt när vi tar i kvadrat. Det betyder att y-värdet, det kommer aldrig bli lägre än minus 3. Oavsett vad vi har här inom parentesen, oavsett vad x är, så kommer det här bli 0 eller större. Och när blir det 0? Jo, när det i parentesen här blir 0. Och det kan vi se direkt, det är när x är lika med minus 2. Minus 2 plus 2, det blir 0 i kvadrat. Ja, då får vi 0 igen, gånger 1 då får vi 0, som minus 3. Så minus 3 är det minsta värdet vi kan få. Och det får vi när x är minus 2. Minus det som står här efteråt. Och det är vår extrempunkt här nere. Där. Och vi ska se. Jo, det kallas för en extrempunkt. Det som är här nere. Det är x-värde som ger lägsta y-värde. Och sen y-värdet här nere. Extremvärde pratar man ibland också om. Och det är det lägsta värdet som y kan få. Då struntar man i x överhuvudtaget. Man bara kollar vad blir det lägsta värdet som vi kan få ut från den här funktionen. Och det är minus 3 i det här fallet. Min andragradsfunktion här är så pass kul att jag kan ändra på de här värdena. Tvåan där och trean där och ettan där. Vi ska se vad som händer om jag ändrar på d och e-värdet. Om vi gör så här kanske. Skickar det där till 3 och det här till säg 1 kanske. Så, då har vi x plus minus 3 i kvadrat plus 1.
Och igen så har vi en kvadrat här. Den här blir större än 0 eller större än 0. 0 eller positiv. Och det betyder att y-värdet kommer aldrig bli mindre än 1. För det här kan som minst bli 0. Och när blir det det? Jo, när x är lika med, i det här fallet, plus 3. När de här två tar ut varandra. Så då är x lika med 3. Och då blir y lika med 1. Det är vår extrempunkt i det här fallet. Och det är precis vad som står här nere också. Och det spelar egentligen ingen roll vad du har för... eller så om du skriver det här på kvadratkompletterad form så kommer du kunna läsa av extremvärdet här i konstanten efteråt. Och du kommer läsa av x-värdet som ger dig extremvärdet här inne till parentesen. Det är nämligen det motsatta talet till det här. Om du tar minus d-värdet. Okej, det får duga som förklaring än så länge. Vi ska kolla också på vad som händer om man ändrar a-värdet här. Det är någon form, det är den här siffran framför. Ska jag flytta på den här kanske? Flytta den hit bort. Det blir fint. Där. Det är siffran framför kvadraten. Kan ni se, om vi bara kollar rent grafiskt på den här. Så blir grafen smalare och smalare. Bredare och bredare. Och sen blir det negativ. Det går neråt istället för uppåt. Och det är inte så konstigt. Vi får en kvadrat här. Den kvadraten är alltid positiv. Och tar vi det gånger någonting negativt, då får vi någonting negativt istället. Då blir det helt plötsligt så att y blir aldrig större än 1. För vi ska dra bort någonting som är 0 eller större. Nu ska vi se. Så att här har vi högsta värdet helt plötsligt nu. Och sen blir y-värdet mindre och mindre. För att den här delen är negativ hela tiden. Negativ eller 0. Men om a är positivt på det här viset, då är den här delen positiv eller 0. Och man brukar säga att när a är positivt här så har vi en minimumpunkt. Och i det här fallet så har vi en maximumpunkt. Maximumpunkt betyder att det är högsta värdet som en funktion kan få. Minimumpunkt, det är minsta punkten på en funktionsgraf. Och båda de tillsammans kallas för extrempunkter. Då säger man ingenting om det är max- eller minpunkter. Ja, det då. Det är väl typ det. Jag vet inte vad vi ska säga. Men jo, vänta. Vi har ju symmetrilinjen kvar också. Symmetrilinjen, den går rakt igenom extrempunkten. Den ser ut så här. Och eftersom vi kan titta på vårt uttryck här och säga direkt var extrempunkten finns. Den finns vid x lika med minus 2. Det som står här med ombytt tecken. Så ges symmetrilinjens ekvation av det här. X är lika med minus 2. Det är den här linjen här. Alla de punkterna ligger på en linje och den heter x är lika med minus 2. Och flyttar vi det här så kan vi se att vi får en annan extrempunkt. Vi får en annan symmetrilinje. Och så. Det är ungefär det. Hoppas du tyckte det var lite trevligt. Hur kan vi sammanfatta det som hände? Jo, funktionsvärdet för en andragradsfunktion, om vi skriver en kvadratkompletterad form, kommer från två bitar. Dels en kvadrat, dels en konstant. Och det betyder att vi har en konstant här plus någonting som är 0 eller större. Eller om vi har ett negativt a minus någonting som är 0 eller större. Och det betyder att det här... Konstanten här ute, det är vårt extremvärde för funktionen. Dit kommer den precis i vändpunkten. Vändpunkten kommer den till när x är, eller när det som står inom parentesen blir 0. När kvadraten här är 0. Och det är det. Hoppas det duger. Det finns lite övningsuppgifter att jobba på. Hoppas att de är bra också. Och vi ses i en annan video. Hej då!